Vems tur är det nu? Längs sömlösa snårstigar kan en människa så lätt bli ett djur. Vakna i varje timme, det enda de hör är dånet från långtradarna på motorvägen strax utanför. Han säger, var är livet? Vad har vi gjort? Säg mig, hur kunde vi bli så här gamla så fort? Den jag ser i spegeln kan inte vara jag. Måste vi slåss i veckor för